Ja, välkomna alla och välkomna speciellt till Jonas Blixt. Tack. Ja, du är ju kanske inte så där jättekänd i Sverige, så du får väl börja och berätta vem du är. Den svåraste frågan. Ja, eller hur? Jag vet inte, jag är värmlänning. Flyttade över till USA när jag var 20. Växte upp, spelade hockey och golf främst. Jag testat fotboll också. Jag tycker det är lättare om du frågar. Ja, låt oss gå in på golf. Ja, då får du fråga morsan. Det är mycket lättare. Eller din caddy om du hittar honom. Ja, jag har hittat honom än. Han har varit borta nu några timmar. Han sover nog, tror jag. Jag är inte säker, men jag har tagit honom. Och han har dina klubbor någonstans. Ja, och han kan sova. Okej. Okay. Låt oss då prata om den här fantastiska våren ändå. Tre topp 10 i USA. Kunde du ana det här i vintras när du hade det här framför dig att spela på PGA-touren? Jag tycker jag spelade rätt bra från mitten av förra året. Så spelade jag riktigt bra. Sen är det många som kommer ner från PGA-touren till Nationwide och spelar, och då slog jag dem då. Så det är en helt annan atmosfär att få spela på PGA-touren än vad det är att spela Nationwide. Så det var väl det i början av året som man fick vänja sig vid. Hur menar du då med atmosfär? När man spelar Nationwide, då är man ju glad om det kommer nära och kära och tittar. På USA-touren, då är det ju, det är en fest, mer eller mindre. Det är ju hur mycket människor som helst. Det är folk som ramlar över och att de dricker för mycket, och många som skriker åt den, och du spelar mot människor som har världsstjärnor som du tittat upp och växt upp och tittat upp till, och det var lite skillnad. Men var det bara något positivt, eller var det jobbigt också? Var det stressigt, nervöst? Jag blir inte så nervös så mycket längre. Man har vant sig vid att försöka hantera känslor och sådana grejer. Men det är klart, det är lite annorlunda. Förra veckan så fick jag ju snacka med Nick Price och Jack Nicklaus och alla de här rackarna på en och samma gång, och det var liksom, det kändes lite konstigt. Så att, men jag överlevde ändå. Jag hörde en intervju med dig, en lokal intervju hemma i Karlstad i december, där du sa att ditt mål var topp 60 och att klara kortet så fort som möjligt. Och det gick ganska snabbt innan du var topp 60 på PGA och innan du hade klarat kortet. Ja, nej, men det gick rätt bra. Jag började inte så bra. Jag bytte lite klubbor, eller jag försökte ha samma klubbor, men bytte lite klubbor för att få lite, materialet blir lite utnytt då. Så, men jag bytte tillbaka till mina gamla klubbor, och sen dess har det gått mycket bättre. Första målet var ju komma upp till en sån gräns att man inte behöver tänka på kortet, och sen så är det ju massa andra mål då, som jag försöker få nu då, att uppfylla. Vad är det för mål? Det är väl topp 70 på PGA-touren. Det är väldigt stort att sluta där, för då får man spela alla invitationals och i princip alla tävlingar på PGA-touren nästa år. Och sen så topp 50 i världen vore inte helt fel heller, för då får man ju spela allting. Då kan man ju spela över hela världen också. Så att, det är lite det jag tittar på också. Det är mycket roligare att spela lite överallt, även fast det är jättekul att spela. Vad är det roligaste som finns, eller det största målet? Är det att bli världsetta, eller är det att vinna en riktigt stor major? Alltså att vinna British Open eller Masters, eller? För mig är det, alltså, världsetta är så svårt. Det kommer ju med att man spelar bra under en längre period. Och, alltså, specifikt mål har jag väl mer satt till att jag vill vinna en major. Mm. Jag vill vara första svensken att vinna en major. Det är en av mina största mål. Så att, det är väl det jag jobbar till som främst nu. Och sen så har vi ju OS också om några år, som vore fruktansvärt kul att få spela också. Så att, men det är ju kul med alla. Det är ju många svenskar som är väldigt duktiga. Så att det är det som sporrar en och får en att gå framåt också. Så att det är jättekul. Och nu ska du spela Nordea Masters. Vad vet du om den här banan och den här turneringen?
att det blåste väldigt mycket förra året. Mm. Sista varvet. Jag tittade lite på Europatouren på morgonen ibland. Och speciellt nu var Nordea Masters förra året. Så banan såg jättefin ut. Och nu gick det lite lättare att få vara med när man har liksom pressen där borta. Lite mindre press där borta. Så att det var, ser verkligen fram emot det. Har du spelat banan? Nej. Det ska jag göra i eftermiddag. Okej. Okay. Ja, det har jag ingen aning om just nu. Jag hoppas han dyker upp snart. Han ska få sig en liten örfil. Puttning och närspel är nog min främst starka sida. Så kan jag få bollen i spel och träffa en del griner, så då blir jag rätt farlig. Ja. Det är ju inte världens största chans att komma med på ett sätt, men det var, jag värdesätter att komma hem och få träffa alla nära och kära och få spela Nordea Masters, är ju en highlight där också. Så det känns nästan större än att spela US Open på ett sätt. Hur kommer det sig? Man har ju växt upp i Sverige. Man är ju svensk. Det är min US Open på så sätt. Även fast US Open är ju mycket större med tanke på i golfvärlden. Men Nordea Masters, det är det man växte upp till, och titta på alla golfsvenskar och så här. Så det är, man ser fram emot det. Vilka tränare hade du med mig i Sverige? När jag växte upp? En kille som heter Thomas Hunter på Hammarö GK. Och sen så hade jag i många år. Sen hade jag en kille som heter Henry Rice, kanske känner till. Och sen hade jag också Fredrik Eliasson som är här nu. Och det är lite svårt att ha en tränare i Sverige när man bor i USA. Så att, hade Henry i några år till förra året, och nu har jag en kille som heter Jorge Parada som är från Spanien. Så trots att Henry är i Florida så har han hjälpt dig? Nej, inte längre. Nej. Ja, vi bröt. Det gick inte tillräckligt bra som jag ville. Så att, jag ville förnya någonting. Någonting var tvungen att hända. Jag vill inte spela på Nationwide någon mer år. Det fick räcka. Det är inte riktigt det jag ville göra med livet. Men var det en anledning till att du började spela detta också? Både och. Jag fick ju göra mina egna grejer. Jag fick strukturera min egen sving. Fick börja bygga upp den från början lite. Och, så det blev mer tankar för mig att hur jag ville svinga min klubba, istället för att jag liksom baserar allting som jag vet på en tränare. Så man blir mer medveten om vad man håller på med, istället för att skylla ifrån sig eller sådana grejer. Så att ta mer ansvar för sig själv. Ja, det är annorlunda. Fast det är ju kul också att man får uppmärksamhet för det man gör och det man försöker göra. Så att man får väl vänja sig, hoppas jag. Annars får man ju spela sämre. Nej, det har jag inte tänkt på. Jag tyckte det var kul att få komma hem, och med tanke på det som har hänt där borta, att allting är klart. Och, som jag sa tidigare, det är sånt, någonting som man ser fram emot. Sen om man blir sidad eller inte, det bryr man inte så mycket om. Man ska fortfarande spela 72 hål och försöka vinna tävlingen. Det är ju samma inställning till varje tävling. Så. Swedish Golf Team har ju alltid hjälpt mig. Från, tror jag var 15-16. Sen har ju Hammare hjälpt mig när jag var yngre. Och sen så Kaste som jag gick över till sen senare. De har också hjälpt mig väldigt mycket. Så att den största hjälpen jag har fått genom min karriär, det är ju Swedish Golf Team och mina hemmaklubbar. Utan dem skulle jag aldrig sitta här. Få den erfarenheten som du fick som amatör, att få spela
Nordea och Scandinavian Masters. Det får man ju tacka väldigt mycket för när man var amatör, att man fick den erfarenheten. Så när man kom på PGA-touren eller på Europa-touren, att man inte känner sig helt borta, att man känner sig att man kan slå sig in, att man kan liksom konkurrera med de som är bäst. Så att nej, väldigt, väldigt tacksam är jag för det. Och sen så tycker jag det är jättekul att de fortsätter jobba med oss även nu. När vi är vid proffs, så de inte bara släpper oss. Men så man får lite kontinuitet i det. Och nej, de har betytt väldigt mycket. Hur bra var du för 20 år innan du kom dit jämfört med hur du uppe det idag? Natt och dag. I Sverige är det ju blivit mycket som material att man kan slå bollen rätt långt. Och spelat i Sverige så är ruffarna rätt snälla med tanke på när man spelar juniorgolf främst. Så att det är ju bara att dunka på driven så långt du kan. Och så tränar på en del wedgar och låga järn. Och då skårar du rätt bra rätt ofta om du puttar okej. I USA så är det ju mer lite mer strategi. Det är lite mer man ska träffa olika delar av banan och mycket längre järn in. Mer påfrestande för spelet. Det är mer, ja, du måste missa på rätt ställen. Ta vara på de chanser du får. De sätter ju pinnarna väldigt olika. Och vissa pinnar är rätt enkla att komma till. Man kan använda sig av alla konturer i grinen och grejer, och vissa sätter de ju upp på ställen som man har ingen chans på, så då får man ju bara ta ett par och gå därifrån. Så mycket bättre. Om du skulle spela mot dig själv som 20 år på banan i USA, hur många slag skulle du idag vinna med, tror du? En rond, fyra kanske, känns som något sånt där. Jag spelar skiten med mig själv. Ja, fast jag tycker det är en väldigt bra tour. Den är mycket bättre än vad många tror. Man måste göra väldigt mycket birdies. Och den är tuff att slå sig in på, även den. Det håller väldigt hög standard. Så det ser man ju på många som går från Nationwide till PGA-touren. En av de främsta som spelade förra året, eller två år sedan, det är Keegan Bradley. Han vann ju på PGA-mästerskapen och en annan tävling. Så att jag menar, den förbereder den relativt bra. Det är lite tuffare banor på PGA-touren. Men nu kan man inte riktigt ihåg frågan. Men, ja, men var det viktigt för dig liksom att det är sånt som Bradley eller Jonathan Vegas eller Brandon Steele, liksom att de Ja, jag är ju rätt bra kompis med Keegan och Brandon eftersom de var samma agent, och jag rekryterade nästan Keegan till min agentur, så att vi snackar mycket och spelar mycket tillsammans, så jag vet ju vad han går för, och jag menar, kan han göra, kan väl vem som helst göra, så att nästan till, så att nej, man får inte vara rädd, man får ju köra, det vara orädd så mycket som möjligt. Det är väl för att man ser vad de gör. Och kan de göra det, som du sa, kan de göra, varför kan inte jag göra det för? Och nej, det är väl rätt lätt. Det är väl bara att träna och bli bättre om man inte är så bra. Så att, sen är det mycket psyke också. Så att det gäller att sätta sig i de situationerna så mycket som möjligt, så man vågar vinna och vad man vet vad som händer med kroppen när man väl är där och sådana grejer. Så det är väl det som är främsta grejen nu. Det börjar ju kännas rätt bra även när man är i toppen nu och kunna vinna. Så att, men om man jämför med när man var yngre, då blir man ju lite skraj, men nu känns det rätt okej.